Dags att kickstarta det nya året. och Här kommer några boostande tips för att du ska lyckas med sparandet året 2021. Och det första är att sparandet kommer igång och blir av. Börja med ett litet belopp. Det räcker med nån hundralapp. Men ju mer du kan spara, ja, men uppenbarligen, ju snabbare kommer du nå dina mål. Men det går idag att börja med ett litet belopp. Alldeles utmärkt. alldeles Sen vill du ha ett konto då att spara i. Det finns ett gäng olika, men investeringssparkonto, det har du säkert hört talas om. Det är det vanligaste. Det funkar utmärkt. Det är en låg skatt och det deklarerar sig själv. Det är framför allt det. Det gör det väldigt enkelt att spara. Sen så ska du ju fylla det där investeringssparkontot. Fonder är det absolut enklaste sättet att, att spara in i. Då dras du lite pengar från ditt konto in i lite fonder. Frågan är bara vilka? Ja, men ett bra tips är kanske att bygga en bred bas. Så se till att ha någon global indexfond ytterligare kanske någon nationell, en svensk indexfond och sen addera på nån tillväxtmarknad-indexfond. Där har du liksom basen. Säg inte att det är det perfekta sättet men då får du en bred exponering till en låg avgift. Sen kan man om man vill då, kanske krydda med lite aktivt förvaltade fonder. De kostar ofta lite mer, men då får du ju någon som försöker slå börsen. Aktivt försöka pricka de bästa aktierna, undvika de sämsta. Vi har massa tips som du kan ta del av och verktyg för att navigera bland fonder på nordnet.se. Där har du liksom basen som kommer att vara ganska bra i ditt sparande. Nästa steg det är att fokusera på ränta på räntan. Det här är den magiska effekten vi sparare vill komma åt. Det är nu vårt kapital börjar ackumuleras, snöbollen rullar ännu snabbare. Hur du kommer åt den? Ja, det är ju genom att ihärdigt fortsätta ditt sparande. När du väl har börjat det och fortsätter och pynta in någon liten krona varje månad in på det där kontot. Och om du sedan kan vrida upp det ytterligare, ja, då kommer den där snöbollen att plötsligt bli mycket större och rulla mycket snabbare. Där har du ränta på ränta effekten. Det är inte mycket svårare än så där att spara. Det, det behöver inte heller vara mycket svårare än så. Det viktigaste än en gång än är att det blir av. Så börja sparandet nu, och sen så kan du utveckla det med tiden. Nu kör vi igång det nya året.